Välkommen tillbaka. Om bara ett par timmar så byter Kristdemokraterna partiledare till Ebba Burs Thor. Det är första gången på 11 år som man byter partiledare. Men det är ett parti i kris. Vi ska prata om det lite senare. Vi ska börja med att prata om ett annat parti kris, nämligen Folkpartiet, Marcus. Ja. Som också håller ett viktigt möte idag i Västerås. Ja, precis. Lite av Björklunds, Jan Björklunds framtid kanske avgörs här idag. Ja, det står på, på en hel del faktiskt. Ja, för han hänger löst som man säga va? Ja, precis som på idolspråk. Han hänger löst. Och det är inte konstigt, för titta här Jesper. Har ja. Här har du Folkpartiets valresultat genom tiderna. här har Bertil, Bertil Ohlin var storhetstid här på 50-60-talet. Sen sticker det upp här. Och här var det Las, Lejonkungen Lejonborg, Men titta här, under Jan Björklund. Ja, titta. Och här nere, den sista stapeln, här, en mätning bara nu för några dagar sedan, under 4 %-spärren. Mm. Och det här är ett parti som har varit jättestort för i tiden. Men alltså, ingen utmanar har du trätt fram än. Det är ju däremot en del som pratar om Birgitta Olsson, vår förra EU-minister. som är mammaled just nu, som ja. håller en väldigt låg profil då. Men, ja. men eh, finns det någon som vill, tror det eller några? Ja, det tror jag. Ja. Jag tycker att som toppolitiker så är det nästan en plikt att man ska vilja leda sitt parti. Man brukar vara ganska dålig på det, både inom Moderaterna och Socialdemokraterna. Men vi har sett i KD så var det ju många som trädde fram. Mm. Så trädde någon fram, då tror du att det hela havet stormat i Folkpartiet. Men alltså, ser du några förutom Birgitta Olsson som möjligen skulle kunna axla manteln? Så Cecilia Malmström är ju en drömkandidat, men jag tror också på Maria Arnholm. Hon tror jag har goda möjligheter. Erik Ullenhager kanske ligger lite grann efter det, men han finns också med i galleriet. Men sen handlar det ju inte bara om partiledaren, det handlar ju om politiken. Ja, och vad är det för frågor man kommer att ta upp idag i Västerås då? Ja, nu ska man tala, det om liberal kraftsamling. Och det är ju lite grann kommun- och landstingsdagar. jag har talat med folkpartister ute i landet. Och där kokade. Man är upprörd. Man tycker att det har blivit ett tvåfrågeparti. Mycket fokus på skolan, du vet. Ja. Det har stött ut sjukvård, äldreomsorg, de här sociala värderingsfrågorna som folkpartiet. Och så starka med under Bengt Westerberg. Ja. så det har varit mycket kärnkraftskramande mm. och försvaret har det handlat mycket för om. Försvar, har handlat mycket om. Och då har man kommit bort. Folkpartiet har också egentligen en, en miljö- och naturvårdspolitik. Det har man inte. Det är ingen som tror det längre än Folkpartiet. Mm. Så att det, det finns mycket i Folkpartiet att ta tag i. Och jag tror att det här är ett parti som egentligen har riktigt god potential. Men vad tror du att de här lappinkulta och Heineken <laughs> har att göra med Folkpartiet idag? Ja, <laughs> jag är katten nu. Det är så att nu kallas de för Folköldspartiet. Ja, ja, det är klart. De ligger under riksdagsspärran jämt nu här. Ja. Nere på 3,5 procent är ju där alkoholnivån ligger på Folköld. Ja. Och nu är vi lite busiga mot Folkpartiet, men jag tror att det kan vara nyttigt därför att det är en krismedvetenhet som behöver infinna sig i Folkpartiet. Ja. Och då får man kanske revanschlusta och verkligen ta tag i det här. Men du, jag tänker på, i mätning efter mätning så ligger ju alltid något nästan utav de borgerliga partierna. Eller inte Moderaterna, men Folkpartiet, KD eller, eller ja. då, under ibland Centern. Men ändå så händer det inte i valen att de <här> Nej. halkar ner ändå. Varför är det så? Jag tror att det finns bland annat en del stödröstare. I Moderaterna som rycker ut och hjälper KD och Folkpartiet. Och sen har man kärntrupper. När man närmar sig valdagen som de räddar, skulle ett parti trilla ut då tappar man ju massor mandat, 15-20 mandat. Och då är det liksom kört för dem. Men nu tror jag att det är så många partier idag, nio stycken med feministinitiativ. Så det man inte tror kan hända, det kan det faktiskt kan hända. Ja. ja, från ett folkrörelseparti till ett... Ja, det är kanske inte <laughs> i KDs glas, vet inte. Men, men de ligger också under 4%-spärring ganska ofta. Och idag byter de partiledare ja. från Hägglund till... Ebba Precis. Och titta här, Jesper. Ja. det Här har du prästen i Ekstedt, 64. Sen Alf Svensson, han satt ju över 30 år. Ja. Helt otroligt. Och sen Göran Hägglund. Du ser, det är en enorm förändring. Ja. Som Karlsson på taket hade sagt, här är du tre herrar i sina bästa år. Men här är det en ung kvinna, bara 28 år, mm. som ska ta över partiet. Så där har du en, en jättestor förändring. Mm. Och en, som sagt, en kris i det där partiet också. Men, ja. men välkomnar alla och hyllar alla hennes eh, ankomst, att säga nu. Eller? Nej, det gör de ju inte. Det finns, vi har haft Pamela Gunther, vi har haft Peter och en del veteraner i partiet som är verkar uppstressade och oroliga. Men mitt, mitt budskap till dem är egentligen att är det är något som borde stressa upp dem, då är det titta här, Jesper. Ja. Det finns inget parti, inte ens Folkpartiet, som har backat så här många val i rad. Det är det klart är... att man måste göra någonting då. Ja, Och då är det ju också, vad är det för, har Kristdemokraterna också blivit fångade i sina egna vissa frågor, så att säga, som Folkpartiet har blivit då? Ja, och för KD tror jag det handlar mycket om att de har blivit väldigt alliansiga. Varit med i alliansen. Jag tror Göran Hägglund kommer få väldigt applåder idag när har lett partiet helt unikt i två regeringsmandatperioder. Men partiet har ju tappat jättemycket. Så jag tror att nu handlar det om att, att KD ska bryta sig loss och bli ett tuffare parti. Att det kommer att handla om, om flyktingar, om tiggare, om big government som man säger i USA. Att den lilla människan pratar i Varbors toalet ganska mycket om. Så jag tror att de kommer att bli tydligare högerparti. Men de får heller inte glömma sina socialliberala värderingar som ett högt bistånd och sådana saker. Men om man ska vara drastisk då kan man säga så att okay, de här små partierna, de har fått vara med och regera några år, åtta år eller vad det var då, ja. med moderaterna. Men egentligen har de förlorat själva, alltså partierna i sig har förlorat på, ja. på att regera. Ja, big time. Förutom Moderaterna kan man säga då kanske, ja. även de i viss mån, men, men alltså framförallt de små partierna. Ja precis, man måste ju säga som det är för Kristdemokraterna och Folkpartiet har det här varit en total katastrof. Mm. Alltså 3,7 och Folkpartiet 3,5 i en mätning, där det är så dåligt så att man tror inte det är sant egentligen Nej. i partiet. Du, Frågor har du fått så det räcker att bli över. I vanliga, som ja. vanligt. Vad har du att bjuda på? Ja, vi har fått frågor här faktiskt. Lite om folkpartiet, Elisabeth Sandberg i Uppsala. Ja. Hon undrar vilket datum kommer Jan Björklund avgå och vilket Olsson komma. kommer. Ja. Nu vet vi ju inte om det kommer Nej. att ske. Men datumet i så fall är 20 november. Mm. För då håller folkpartiet sina landsdagar och det är då Björklunds framtid kommer avgöras på riktigt. Mm. Men han, är, han vill ju slåss, det läste vi i veckan. Ja, han är fight. planer på att avgå. Nej, precis. Det kan bli en riktig fight om någon våger träda fram som du var inne på. Mm. Sen har ni ett mejl här från Mats Fredriksson. Han undrar varför vågar inte politikerna ta tag i tigeriet? Är de rädda för att bli stämplade som rasister, undrar han. Och jag tror att svaret är ja på den frågan. Därför att var man än går i Sverige så är det ju tiggare överallt och folk pratar om det hela tiden. Ingen tycker om det. Speciellt inte tiggarna själva naturligtvis. Nej. De tycker det sämst om det. Det var, en, det var en i dagens nyaste och så var det en 15-årig tiggare, en kille från Skellefteå som skrev idag ett inlägg. Och han skriver just det du säger här. att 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 vi vi tycker tycker inte inte om om tigga och ni tycker inte om att vi tigger. Det är en ond cirkel. Och vi får jättemycket mejl. av det, Tittare som undrar om inte tar upp ta upp den här frågan. Och Cecilia Hall skriver så här... Jag är djupt oroad. Häromkvällen var jag är ensam hemma med mina barn. När det på dörren, Jag öppnade pyjamas och där står en tiggare med skylt och kopp. Stockholm börjar se ut som en soptipp med påsar och kassar överallt. Folk ligger på gatan. Det är dåliga förhållanden. Jag tycker inte att det är att hjälpa till om det här ska få fortsätta. Möjligen hjälper det här SD att bli ännu större. Vad har politikerna för plan? Och där finns ju inte mycket till plan. Och då blir man lite så här fundersam. Europa är världens rikaste folkdel. Ska det behöva vara så här? Nu har ju Folkpartiet på tal om Folkpartiet kommit med ett utspel att man ska hjälpa dem i Rumänien med skolgången. För det finns ju andra som höjer rösten att man ska att tigernas barn ska gå i skolan i Sverige. Men jag tror att den typen av förslag få svårt att, att få stöd bland svenska väljare. Men det här är en sån här fråga som jag tror många partier kan titta närmare på. Tack så mycket för idag Marcus. Vad ska du göra idag förresten? Har en trevlig helg på något sätt? Ja, nu blir det ett rejält pass i här faktiskt. Ja, okay. <laughs> ja Han svarar inte bara på frågor om politik. Han lyfter vikter också av Marcus Oskarsson. Maila in till Marcus på fragamarcus.tv4.se. Ställ vilka frågor ni vill om politik så står han till er tjänst bland annat nästa lördag hoppas vi. så. Tack så mycket Marcus. Då är det ju 2 maj förresten. Ja. Då får vi recensera lite tal och sådär. Precis. Ja, bra.